Fy fan! Ikväll känner jag på mig att det blir bråk nere på stan. Men det skiter väl jag i. Hur jävlar ska de få åka? Gå och sätt dig, ta åtan och åka härifrån för fan ska jag säga åt dem. Annars jävlar ska du få smaka på den jäveln. Fy fan. Ut och starta upp skevarna. Fy fan vad vi ska åka. Börna på torget ska vi göra. Fy fan. Har ni slut med det? Bra, jag är det med mig. Då är vi redo.